Ja, men det gör jag då inte. Nej, visst. Okej, men är du bra på Minecraft? Nej. Jag menar Tribal Wars. Vad är det? CS menar jag. Ja. Du har varit med i Davids klan, eller hur? Ja, säkert. Vad nickar du en game? Är det Mozart eller? Nej. Vad nickar du en game? Amadeus? Aima? Amadeus. Amadeus. Aima, är det bra då? Japp. Nice. Är du på klan eller? CS klan. Ja. Jag är typ så här low mid typ. Okej. Okay. Just. Vad är du? Mid. Ja. Är du på då? Kanske. Fan vad nice. Vad heter du på Steam? 960416 Marcus. Med sig. Ja, jag väntar lite. Jag kan skriva. Hur gammal är du förresten? Fyller 17. Ja, jag också. Ja, det är lite alltså. Ja, det här är... Ja. Men, vad heter det? Jag tänkte... Ja. Känner du... Vart bor du förresten? Gotland. Jaha, känner du Gustav? Gustav. Vänta lite. Känner du Flys? Jag vet inte, men Gustav Chockis. Efternamn. Gustav. Han är inte sexa. Gustav, vänta lite. Gustav. Du gott, Anders, är lite han nickar Gurra. Gustav, vänta. Karlström. Hallå, Mr. Random. Vet vem det är? Eller vet, nej. Vet vem Linus är? Linus. Nypelius. Nypelius. Nej, bort med trailerslöven. Ja. Nej, jag vet inte. Okej, men ja, Amadeus, har du någon så här man kan ringa upp så här, du vet, som en bot typ, så kommer man fram till något. Ring det här. Okej, ja. Tja, du suger. Ring upp alls jag lägger in. Ja, men vad är det? Jag är tyst nu. Ja, tjenare. Då har vi en resa till USA. Hur mår du? Ja. Alltså man måste hitta sådana där man kan trolla. Ja. Ja, hej. Du har varit en resa till USA. Ring dem då. Jag ringer. Vad ska jag ringa för? Men hon Carl failar. Men de som jag lär in. David. Varför tar du... Trillsmurfen has left. He's mad, dude. Han kommer inte att döda oss. Kan du dra in Trillsmurfen igen så ska jag snacka med honom. Tjena, vad heter den klan på Tribal? Va? Doom. Han är inte ens med. Nej, jag frågar om han ska vara med sen, så driver jag sönder. Ja. Eller driver jag... Men ta in han igen då. Du kommer inte fatta vad han säger. Jo, det... Arvid, jag har norsk i blodet. Jag undrar om det är han som är norsk. Det kanske är han som är finsk. Jaha, då... Du är död. Nej, jag förstår finska. Kan du finska? Ja, det kan jag. Nu lägger jag till Karsten Bäck. Exe, kan ni... Okej. Ja, senare. Då har vi en resa till USA. Han kommer så jävla fitbit håller, garanterat. Ska spamma honom. Yes, det är bara Karsfärs, han nickar Karsfärs. Det är bara han. Man kan veta vem det är. David nickar Davidsson dock. Ja. Ja, men vem vet att det är Davidsson? Ja, tjena. Jag vågar fan inte driva med han. Bra. Ja, det är ju han du. Men du har såhär... Tjenare Dennis! Dennis! Älskling! Nej, dissa mig då! Han lär på. Nej, seriöst. Det var Dennis, han är fett söt. Nej, jag tyckte inte om hans röst. Ska jag ta bort David som lagledare? Ja. Tjenare Dennis. Han är din... Varför...
Han var inne. Ja, stortomten. Upp man. Ja, jag tänkte lägga in affären. Jag pågade inte. Vem är det? Säg lite information om han. En kille 12 år, 72 år, spelar LOL, han är busy. Okej, LOL, vänta, jag ska fråga hur mycket OP han har. Vad heter det där? AP. Tjena då, Oskar. Oskar. Vad är det? Hur är läget? Vem är det? Det är tekniker. Vad är det här? Vet du inte vem tekniker heter? Jag spelar LOL för fan. Jag spelar med LOL med typ över 500 pers, jag vet inte. Jaha, men hur är läget då? Bra, tittar på South Park. Vad kollar du på, sa du? South Park. Ja, jag också. Kollar du där på ettan eller? Nej, inte nu. Jaha. Ja, men ska vi mötas en och en LOL eller? Va? En och en LOL. Ja, om du ringer mig 20 minuter. Nej, vänta, jag kan inte. Jag måste vänta. Känner du någon som heter... Vänta, vart bor du förresten? Eskilstuna. Känner du någon som heter Björn Blissen? Jag är inte så duktig på namn. Men jag känner en som heter Björn i alla fall. Känner du någon som heter Bobby Hammer? Nej. Okej, känner du någon som heter Christian Rask? Nej, ja, jag tror inte det. Känner du någon som heter... se, vad heter han? Känner du någon som heter Daimgubben? Har du stora bröst i den? Oh, jävla vackert skratt, det borde jag fan spelat in lagt ut på YouTube. Vad sa du att det heter? Jag håller med om alltså. Jävla vackert skratt alltså. Kan inte du säga tjock så roligt? Jag lovar att hans morsa är så här proud of him. Storis. Mm. Säg Chaco, du säger Chaco så söt. Chaco? Ja. Men vad heter den där LOL Heron? Han med knivar och skit. Jo du, det finns många med knivar. Men han med extra knivar. Och han kan gå osynlig och hoppa runt. Och bli två stycken och så sprängs han. Du borde veta vem det är själv. Nej, han clownen. Vad heter han? Han clownen, vad heter han? Han med de här boxerna. Han har stora bröst. Vet du vem jag menar? Jävla stora bröst. Vet du vem jag menar? Tyvärr inte. Är du fortfarande Vladimir i lika mycket som du gjorde förut? Nej du, det är lite... Vladimir med Warmogs och en liten mejas på det. Det var länge sedan. Men du, känner du... Känner du... Vänta. Dang, killen. Han kallas så IRL, jag vet inte vad han heter. Känner du Hampus Håkan? Vad fan vet jag eller? Alltså vad är det för jävla polisförhör? Känner du Homan Håkan? Vad fan? Han har stannat. Jag har ingen aning. Känner du Oliver Jakob? Känner du Oskar? Känner du Oskar? Nej. Alltså, du vet inte vem du är eller vad fan. Det finns många Oscar, vet du. Hur ska ni veta att du specificerar precis mig? Känner du Jerry Tidberg? Jag har sagt igenom hela Eskilstuna, det finns bara det. Nej, det finns. du är inte det finns tre personer på min skola som heter Oscar. Ja. Du är tre på hela skolan. I helvete, bor du i... Vi har fucking tre pers i vår klass som heter Oscar. Alltså, ja, grabben skratt är ju helt jävla priceless. Ja, ja, för fan. Känner du Jerry Rapora tidigare? Eller du har inte blont hår i IRL. Nej, det har jag inte. Nej, du är tjock som ett jävla berg. Det är jag ska titta på här. Det är fett fet. Hej, hörru du. Oskar. Mm. Titta ut genom fönstret.
Varför ska du göra det för? Gör det bara. Nej. Nej. Känner du Jonas Poracco? Känner du Lockheer Noob? Det är ingen det. Va? Lockheer Noob, han är satt. Han är säkert fett söt, men jag känner inte honom. Nej, fan vad synd alltså. Känner inte mig. Vem är det du har på profilbild? Är det självporträtt? Pratar med mig? Ja. Självporträtt. Jo du, jag är lila sådär. Shit. Det ser ut som en lök. Du, känner du Lil Svensson? Nej. Svensson. Eller Choklad Robin? Nej. Känner du Diamonden då? Nej. Känner du Magnus Geraldin? Känner du Emil Kristensen? Heter hans bror Joakim? Ja. Ja. Då vet jag vem det är. Vet du vem Emil Kristensen är? Ja, hans bror går i min klass. Kan du fixa min autograf? Kan du fixa min autograf? Ja, alltså. Snälla, vad är det? Alltså du, jag tror jag har sett han en gång. Jag tror inte att jag säger det så många. Du fixar autografen, du får 100 spänn. 100 spänn om du fixar autografen. Alltså, snacka med Joakim, fixar du den där autografen? Ja, jag vill se pengarna först. Jag skickar dem till dig. Alltså, käften Arvid. Varför spelar jag inte in den här chatten? Det ska jag fan göra nu. Du känner ju Emil Kristensen. Nej, jag känner inte han, men jag vet vem det är. Vet du vem Emil Kristensen är? Svara ärligt. Vet du vem Emil Kristensen är? Jävlar. Nej, hörni, jag vet inte. Känner du... Vad heter hans bror, sa du? Joakim. Vänta, du ska se om det är han. Jag ska länka han på Facebook. Ja. Nej, mitt hjärta. Är det här? Vänta, vi ska se vem jag menar. Käften, snälla du. Känner du... Är det han killen här på bilden? Är killen här på bilden? Vänta lite. Jag ska bara... Åh, för fan. Är det han på bilden eller? Ja. Så. Alltså, jag kommer lämna. Nu ska vi se. Är det han eller? Vänta, internet laddar segt nu. Eller Google Chrome laddar segt. Känner du Hikon? Hörru. Du. Oskar, känner du Hiton? Självklart känner jag Hiton. Ja, men du känner Emil Kristensen. Vänta lite. Alltså, det... Har du någonsin sett Hiton eller Emil Kristensen? Jag tror jag sett den, inte säker. Okej, okay, är det han på bilden? Illa med livet eller? Det är ju fortfarande inte alla klart. Säg till. Var jag har inte sett inte. Du har fan värre än vårat han än. Nej, det är det inte. Men hur ser... Kan du skicka bild på Joakim en gång? Ja, okej. Okay. Vi ser om det är han jag menar. Bor han i Eskilstuna den där? Ja. Ja, det är söder, ungefär vid parkhallen. Jag har varit där och träffat en gång. Okej, okay, alltså det finns ju möjligheter som... Jag vet inte, men... Jag kan länka en YouTube-video, man. Det finns ett par. Ett par? Är det där Joakim Kristensen? Ja, det är. Jo, de är fan lika, alltså! Ja, du. Var det nyss... Det är kul det här. Här har du en intervju med han som är en av världens kändaste CS-spelare. Du kan ju titta efter om du känner han, för då fan skaffar du mig en autograf. De där möjligen spelar så. Alltså jag orkar inte.
Vilket jävla fan, jag vill inte ha nu. Hey, titta på den där videon med länken. Är han på videon? Det är en jävla fågel. Ja, körs du nu. Oskar, titta på den där videon. Det är han va? Är det Emil Kristensen? För sånt bara skaffa min autograf. Jag sa ju redan när du skickade Facebook att det var inte han. Det är han, du känner han. Nej, jag sa att jag visste det. Jag visste. Men du känner hans bror ju, de var ju svinlika de där två. Är det inte han på YouTube-videon? Ja, det är jättelik. Är det han på YouTube-videon? Nej. Jag har inte tittat på videon än, men jag vet att det inte är han. Du känner Emil Kristens legend. Du är legend. Ska jag få en autograf eller? Ja, nej. Känner du... Fan, men... Jag tror det finns mer än en Emil Kristensen i Sverige. Nej. Känner jag alltså. Hej du, känner du Dennis Wallenberg? Hör du? Han då? Nej. Dennis Wallenberg, inte. Känner du Marcus Larsson? Nej. Känner du inte Larsson? Inte Marcus. Känner du inte Larsson? Nej. Skammas. Ofta inte känner Larsson. Jag skrev till henne nu att han kände dig. Känner du Kristoffer Karl Albin? Allesund? Nej. Inte han heller. Känner du Alesund? Jag orkar inte mer. Jag lägger på nu. Vänta. Mikael missar. Nu kommer Mikael. En sekund för sig. Alltså Mikael, du missade. Fan, jag ramlade av stolen två gånger. Åh, herregud. Vet du, vi bjöd in i samtalet. Och sen frågade han så här, bara, känner du alltså folk så här? Och sen sa han så här, känner du Kristensen? Han bara, ja, han känner jag.